flickorna vill ha er och lyd mina visdomsord. Ni får framgång hos flickan som ni har kär och därmed är er lycka gjord. För det första behöver vi en riddarvakt, vi vill ha oss en överman som är storleken större, det är billigt sagt, som allting vet och allting kan. För det andra så fordras att ni doftar frisk som en fläkt ifrån skog och mark. Späda kvinnor kan sväva i ett moln Chanel, men ej en man så stor och stark. Mum for men, hör upp nu vad jag sa. Mum for men, är medlet ni ska ha. Mum for men, som rullar på frisör, som stannar på er hela dygnet runt. Vad bra! Mum for men finns att köpa i varenda shop. Skaffa hemmen och rulla på. Det går lätt, det går snabbt och ni kan skriva upp att ingenting går upp mot mum for men.